Vad heter du? Jag heter Gustav. Gustav? Yes. Vad tänker du sjunga? Jag ska köra en egen version av Simple Man. Ja. Okej, kör igång. Yes. Mama told me when I was young, cause it beside me, my only son. Listen closely to what I say. What you do this, it will help you all aboard. And be a simple kind of man, and you'll be something you love and understand. Baby, be a simple kind of man, and what you do this for me, son, if you care. Snyggt. Jag vill höra en låt utan gitarr. Utan gitarr. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. I said shut up and dance with me. This woman is my destiny. I said I shut up and dance with me. Du har ju skitball ton, men ditt scenspråk är ju inte direkt... Okay. Bra. Det här blir lite så här, scenspråket gör det lite clownaktigt, medan rösten är million dollars. Förstår du vad jag menar? Men vad... Så blundar man så är det ju fantastiskt. Vet absolut. Du vad vi gör? Du har en så pass bra röst så jag vill skicka dig till slut audition. Och jag vill, du får en hemläxa att ställa dig framför spegeln och sjunga och titta på dig själv. Absolut. Fixar du det? För det är scenspråket som kommer vara avgörande om du tar dig vidare till nästa steg. Yes. Då säger jag välkommen till slutaudition! Kul, Gustav! Får man ge dig en kram? Så är det klart du får. Tack så mycket. Vi ses i Stockholm. Det gör vi. Tack så mycket.